Varför ska man behöva vara ensam när det finns så mycket människor? Det stod på bussen här. Varför finns det så mycket arbetslösa när så många är omtyckta? Eller vad var det? Det är, och här i Sverige finns det 8 miljoner omtyckta människor. Och bara här, va? Om minst den tycker väl någon om dem. Får vi hoppas. Och men då gäller det att inte bara ställa sig och känna sig negativ i ett hörn och vara sur. Utan man måste känna sitt ansvar som samhällsmedborgare, som svensk. Och försöka hänga med i utvecklingen och göra så gott man kan. Och göra sig lyhörd, inte minst för de nyaste signalerna. Och då har vi kommit på här att var finns en bättre plats att söka gemenskap på än på Moderna Museet. Nog kan man tro att samtiden är vi lyckan näxt till Moderna Museet. Gamla kostymer sitter som djupan. Framtiden söker man i det förflutna. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På nytt gör man konst av meningslöshet. Abstrakta mönster är på tapeten. Nymodernistisk krisdekor. Gamla plåster för de nya såren. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. Tiden härjas av felika kriser. Det mesta handlar om kronade priser. Krisrecepten är primitivt skram. Dagens doktorer så vill ni betala. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. Tidens principer är gammaldags stränga. Nu ska man inte slösa och stänga. Inte fråga men lära och lyda. Och nymoralister ta strid för det fria. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. När höstädrar vinden i moderboken. Tidens kappor laddar på kroken. Kör som natt gammal isen med musiken. Stilen för dagen är nu romantiken. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. Nyss gick det annat skriva och känna. Tidens problem var så materiella. Nu har man upptäckt den mysteriösa. Dagens poeter är nyreligiösa. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. Ideologiska löskarnityren biter inte på tidens vampyrer. Nu ska man hålla terrorbalansen. Den nypatriotiska stormaktsdansen. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet. Så då kan man tro att samtiden är nybyggda näst till Moderna Museet. Gamla kostymer sitter som gjutna. Framtiden söker man i det förflutna. På Moderna Museet. På Moderna Museet. På Moderna Museet.
Ja. Ni hörde inte ett ord, men vi gjorde upp med hela samtiden.